Jag heter Paulina, jag är 20 år, kommer från Bjuv, en liten by utanför Helsingborg. Och vad gör man i Bjuv egentligen? Ingenting. Nej. Alltså, kanske ja. Därför du är här. Ja, exakt. För att du vill liksom lämna Bjuv. Ja, bli det vill jag verkligen. Ja. Jag har alltid sjungit sedan jag var jätteliten, så det har alltid varit min grej. Och jag har alltid velat sjunga och uppträda för människor live. Alltså så här, direktsändning. Jag älskar direktsändning. Liksom utmana sig själv jättemycket. Alltså, I love harmony. Alltså, det är det finaste jag vet. Och jag har inte något svårt för att köra i grupp. För jag sjunger alltid med mina systrar. What you gonna be? Cause I can't... Du gjorde för mycket. Men har jag fattat det hela rätt? Du är ju artist. Ja. Eller hur? Visst är det så? Ja. Med Mello och grejer. Mm. Och... Du håller också på musik, eller? Ja, jag spelar gitarr och sjunger. Ja. Och nu ska du kliva in i Idol, är förhoppningen. Exakt, ja. Är det någon form av supermusikalisk familj? Ja, precis. Paulina är bäst, men alltså, grejen är att vi alla är bra på vårt sätt, ja. Faktiskt. Om jag måste vara ärlig, jag är inte egoistisk, men... Jag har bara en fråga kvar. Är ja. Du redo? Ja, lite. Vänta. Mm. Vi väntar lite. Vänta. När jag kommer in till juryn så måste jag vara mitt riktiga jag. Jag kommer ge allt. Jag ska bara dämpa det nervösa och vara mitt spralliga jag. Hello! Hello! Hej! Är du glad? Ja, jätteglad. Vad heter den här glada unga kvinna? Paulina. Paulina. Jag är 20 år gammal och jag kommer ifrån Bjuv. Bjuv. En liten håla utanför Helsingborg. Ja. Ja, jag måste ju från Bjuv. Jag har ingenting att göra där. Nej, du har ingenting att göra där? Nej. Ska du springa maran? Ja, jag tänkte ta ett maratonlopp efter det här. Ja. Bra svar, Paulina. Bra svar. Ja. Vad har du tänkt att sjunga då, Paulina? Jag tänkte sjunga Bang Bang av Ariana Grande, Jessie J och Nicki Minaj. Mm-hmm. Stop with the Big Bang. Så startar okay. saker och ting. Mm. Golden. Mm. Är hon nervös eller? Ja, man ser verkligen. Man ser det på henne. Verkligen. She might have let you hold her hand in school, but I'm gonna show you how to graduate. No, no, I don't need to hear you talk the talk. Just come and show me what your mama gave. Yeah, whoa, whoa, whoa. Got a very big mouth, but don't say a thing. I like that. See, anybody could be bad to you. You need a good girl to blow your mind. It's Miss Gatto, we freeze in the battle. It's Nicky Full Trotter, it's oh. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping no powerful flow. Oh. Get it so good, they're dripping out wood. Get it right in the engine, I could go. Batman robbing, bang bang cocking it. Queen Nicky dominant, pronomin. It's me, Jesse and Ari. If they test me, they sorry. Riders look like a Harley, then pull up in this Ferrari. Ferrari. B to the A, to the N, to the G, to hey, B. To the A, to the N, to the D, to the... See, anybody could be good to you. You need a bag, gotta play your mind, yeah. Roligt sätt att ärriva på mig. Alltså, vad roligt. Det är klart du inte ska sitta i Bjuv och trycka. Det är personligheten. Alltså, jag måste säga att det är... Härligt, Paulina. Man blir lycklig av dig. Ja. Ska vi rädda den här kvinnan ifrån Bjuv? Jag är inte lika såld. Nej, jag ska bara säga att... På den stora, härliga personligheten. Jo, det är en jättehärlig stor personlighet. Men jag tycker sången är väldigt, väldigt svag. Allting är väldigt, väldigt kontrollerat. Men med det sagt, om vi kommer rösta, kommer jag ändå säga ja. Men jag kommer följa dig med mina hökögon för att se att jag vill se lite mer... Alltså, för du säljer så mycket när man tittar på dig. Du skulle kunna sälja med vad som helst. Du skulle kunna sälja med en dålig Amazon och säga det var just en Ferrari. För mig har det blivit ja. Det sa jag. Så det blev ett ja. Det är ett ja med ett ja. Det blev ett ja. Fyra ja. Ja, det fick du. Du fick fyra ja. Ja, för du inte får en guldbiljett och den får du där! Nu är det 4,2 mil. Det är bara bra. På en gång. Hej då! 4,2 sa jag! Joho! Det är väl 4,2 mil maran.
så sitter ute och tänker så här, hur gör man en bra audition? Det är så här man gör en bra audition. Men vad söt! Ja, men man går ut och så har man energi. Åh gud vad skönt med en Paulina med i slutaudition. Lite chockad och skitglad. Fast är du ens lite chockad? Jag är lite chockad. Jag tror inte du är chockad. Och för fan då, är jag inte det? Nej, jag tror bara att det här var precis som du hade tänkt dig. Ja, kanske. Nu får ni springa iväg. Ja. Torka tårarna på dem här, de står fortfarande och gråter. Hej då, ha det bra.